Lantras 4. Låt oss börja genom att titta på en bild här till vänster av en väderkvarn och får från Jomala i Åland. Och vad ska vi se på här? Jo, vi ska se på att största delen av fårerna här är vita. Och vi ser i bakgrunden ser vi några färgade får. Och det är en bild säkert tagen från ja, början av 1900-talet eller en första halvan i alla fall av 1900-talet. Och nu kan man fråga sig att varför ser de ut så här, de här djuren, hur är de så enfärgiga? Och det beror ju på det att man utnyttjar ullen, och då var det viktigt att man hade enfärgiga djur, antingen de mörka eller ljusa, för att minska på arbetsbördan med att sortera ullen. Och varför det finns så många vita och så mindre mörka här, det beror igen på det att vi är i en tidspunkt var man färgade garn och gjorde olika färgers garn, och då behövde man många vita djur. Om vi skulle ha gått tillbaka 500 år så skulle det helt säkert ha sett ut tvärtom, att vi skulle ha haft mycket mera mörka djur och mycket lite ljusa djur. Ljusa djuren, det blev endast för det vita i mönstren, medan vi behövde mest mörka djur för att våra arbetskläder var mörka. Så idag när man ser väldigt mycket helt brokiga djur, så det är ju liksom en mardröm för en fårägare för 150 år sedan. För det betyder ju bara att det är väldigt mycket mera arbete med att sortera ullen. Och eftersom man inte har tagit tillvara på den här sista tiden så mycket på ullen som man skulle ha kunnat gjort, utan den har till och med slängts och slängts ännu idag mycket av ullen bort, då är det ingen som liksom bryr sig hur ullen ser ut, om de är brokiga eller enfärgade. I Finland så har vi någonting som kallas det nordiska kortsvansfåret. Och man känner igen det genom att det inte har ull i ansiktet och det har inte ull på benen. Och oftast är det mycket lite ull under magen med. Och den har så att säga dubbelbottna ull. Den har sån här bottenull och så har den sån här ull som den här bottenullen är oftast fin och mjuk och den skyddar mot kyla. Och sen så har den sån här grovare ull som hänger utanpå. Du kan direkt på djuren se från vilket slags klimat de kommer. Eller till vilket slags klimat de har anpassat sig. Och sedan så har de en svans som är så att säga trekantig forma. Den är spetsig ner till och den vidgar sig uppåt så att den bildar en trekant. Många av de här köttraserna, deras svans den är rak. Det vill säga att den går uppifrån och så är den lika stor och lika jämn uppifrån och helt rakt ner. På det här så känner du lätt igen på bilder om det är frågan om ett sånt här nordeuropeiskt kortsvansfår. Låt oss ta en titt på kartan då var vi hittar de här fårena. De har anpassat sig till helt olika klimatförhållanden, de här nordiska kortsvansfårena. I Island blir det inte så där jättekallt på vintrarna. Det blir inte någon jättemycket snö oftast heller, fast nu har vi ju haft extrema vintrar med. Men du kan se det på att islandsfåret, det har inte så lika mycket mjuk underull som ett får till exempel i Kenosero eller i Ryssland, var det blir väldigt kalla vintrar. Om vi börjar här då från de ryska områdena så finns det i Tver, Udmurt, Kenjärvi, Viena och Karelen, i de gamla finno-ugriska områdena finns det nordiska kortsvansfåre. De har med en ras som heter Romano som har blivit avlat av ett nordiskt kortsvansfår. Estlandsfåret söktes först under 2000-talet, det vill säga 2002 till 2006 vad man hittade. Och här finns det då flera små populationer, men alltså bara ett estlandsfår.
Letterna har inte alls börjat att söka efter sitt allmogefår, och det finns allmogefår i Lettland med, men inget arbete gjort med det. I Litauen så har man två, man har skudde och det litauenska grovulliga fåret. Båda härstammar nog från samma härkomst, ska vi säga, medan skuddefåret har en lustig historia, för att skuddefårena fanns mest i Kaliningrad i Östpreussen, och under kriget så tog man och flyttade därifrån. De blev evakuerade, den här östpreussiska befolkningen, till Tyskland, och de tog med sig fårena. Och fåret, det har blivit bevarat på grund av att det var en djurpark som höll det som mat för lejon och andra rovdjur. De gav bra, lamma bra, var lätta att hålla, små, så det var såna passliga munsbitar där för lejonerna och andra rovdjur i djurparken att få de här skuddefårena. Och på det sättet så har den liksom bibehållits, hela den här gamla skuddefår i Tyskland. Men nu har man hämtat tillbaka det till Litauen igen, så nu finns det i Litauen med av skuddefår. Sen i Polen och Tyskland så finns det olika raser som alltså för 100 år sedan man började avla på från ett modiskt kortsvansfår. Och det betyder att de har rasegenskaper, de ska se ut på ett visst sätt. Frankrike har med ett skojigt gammalt nordiskt kortsvansfår som man tror att härstammar från att vikingarna har haft får med som de har lämnat på en ö. Och där på den här ön fanns det så mycket lite mat och så hårda levnadsförhållanden att de blev dvärgar. Det är Cousin eller Bretons dvärgfår. Och i Estland har man blandat av de här fåren när man har hämtat dem in i Estland. Det finns några som håller dem. Sedan har vi mest i Skottland då, men i England med olika slags, norra England mest, olika slags får, raser. Och av de här ska vi titta närmare på några. Shetlandsfårena är berömda. Sedan finns det Islandsfår som då har kommit dit med vikingarna med för 1000 år sedan. Och troligtvis då blivit hämtade från Norge. Men har under de här 1000 åren anpassat sig fullständigt till de isländska förhållandena. Och ser fullständigt annorlunda ut än, liksom deras ull ser annorlunda ut än ullen hos de norska gamla allmogefårena. Och det är då gammelnorsk spelsau och vilsau. I Sverige har vi allmogefår som har flera populationer. Och Gotlandsfåret är ett avlat får av ett allmogefår. Gutefår är ett av de här ursprungsfårena med i Sverige. Sen har vi i Finland har vi 3 stycken, finnfåre, kainugrå och ålandsfåre. Men i princip så finns det ju ett finlandsfår, och de här är sedan blivit uppdelade i grupper. Men om vi ska se lite närmare på det senare. Finns sedan de här korsningarna med som jag nämnde nu, att gotlandsfåre och romanov och de tyska och polska, de är avlade får. Men sen så finns det korsningar med mellan olika nordiska kortsvansfår som ju ser ut som ett nordiskt kortsvansfår med, men de är framavlade. Det är det svenska finulsfåre, norsk spelsau, norsk pelsau och ryafåre och då gotlandsfåre, som gotlandsfåre kallas även till pelsfår. Nu tar vi riktigt en kort titt på några av de här andra fårena än de som vi har i Finland, och jag vill nämna sojafåre som anses vara det mest ursprungliga fåret i England och som var det fåre med som liknar mest mufflorna. Mufflorna har en sån här vit bakdel som vitsmansjortarna har med, och ni kan se den tydligt här på bilderna här till fårena till vänster, att de har en sån här vit spegel bak och så en mörk svans i mitten. Och det här är typiskt. Och annars om ni ser på de här fårena, inte kanske till färgerna, men att de är behornade, och det är ju gutefårena med.
Sen har vi det norska vilsau, och det vill jag nämna det för att det här är inte ett helt tamt får. Det är lite som renarna. De här lever på sådana ljungmarker och klippiga områden vid kusten, vid norska västkusten, omkring bergen område. Och det är inte alltså tamt, utan man samlar samman dem en gång om året och till slakten och det här och sedan till klippning med. De har en egen organisation som är grundad 1995. Och de här, de blev rätt så populära i Norge bland kockarna, och kockarna började servera sådana här exklusivt vilsavkött. Och det har nog varit en bra tur det, för de här är ju ganska små och de är ju som vilddjur och de växer långsamt och de går på de här klippiga områdena. Så ni kan tänka att det är rätt så det här hårda förhållanden som de lever i, så de växer inte, det här köttet växer inte. De blir inte stora och det blir inte mycket köttproduktion av dem. Så de behöver faktiskt få en sån här exklusiv status för att man ska kunna hålla dem och få det ekonomiskt att gå runt att hålla de här djuren. Och då är det ju bra att de i Oslo har kunnat få det här köttet lanserat på restauranger och få folk att förstå det här värdet med att äta det här vilsautköttet. I Norge så har de med någonting som kallas statsstipendiater, och Amy Lightfoot är en sån person som får alltså lön av staten för att upprätthålla traditionerna med att använda allt som kommer från vilsau. Ben, horn, skinn, ull, mjölk, inälvor. Här ser ni hovar, skramlor gjorda för barn, olika arbetsredskap. Och hon upprätthåller alltså den här konsten i att göra de här olika redskapen eller arbetssaker, bruksföremål av vilsau. De är på livstid anställda, de här norska statsstipendiaterna, så de gör bara den här ena saken. Och sen så är de med på marknader och olika utställningar och mässor, och de berättar om det här för folk. Men för att föra vidare de här handarbets, de här kunskaperna för att utnyttja de här, det här djuret. Men de här statsstipendiaterna finns på många olika arbetsområden, inte endast i något form. Men det är ju en tur det, att det bevaras kunskapen. Sen vill jag lyfta fram North Ronald Say Fore, för att det livnar sig faktiskt på en sån här kustremsa runt på de här öarna. Och de äter tång och dricker det här saltvattnet. Och de här åkrarna på den här ön är inhängna med stengärden. Men de är liksom på sån här, hur ska vi säga, sån här öalloppsområdena som inte åkrar. Där går de här fårena vilt. Inte vilt, de är nog tamdjur på det sättet, men att det är deras område var de lever på. Och här till vänster kan ni se en tavla var deras förening har gjort, var man kan se de här olika färgerna och olika fibrerna som deras mångfald som man får från deras får. Nu förflyttar vi oss till Finland, och vi kommer att se på de finska fårena. Vi har jord- och skogsbruksministeriet och Ålands landskapsförening som är det här ansvariga här för bevaringsarbete av Ålands fåre, finnfåre och de kaino- och gråfårena. ProAgria har ett fårregister som webblammas, och Ålands fåres förening har ägarregister med, och det här, man kan få stöd för att hålla de här djuren. Och det har varit här nu senaste tiden 300 euro per djurenhet per år. Och en djurenhet, en tacka äldre än ett år är en djurenhet på 0,15. Och man måste hålla minst 5 får äldre än ett år eller 0,9 djurenheter för att få ansöka om det här stödet. Och här kan ni se med mängden av får ungefär vad vi har, och det här, ni kan se att till exempel kaino grå verkar ha gått ner lite i mängd, och finnfår igen har ökat. Men nu är det ännu en sån här sak att vi måste komma ihåg att fast finnfårerna verkar till vara här väldigt många, så är de största delen av finnfårerna som hålls i aktiva stora lantbruksbesättningar idag
De är faktiskt det här korsningar, så att man korsar dem med texel och de här förstaårskorsningarna ger då bättre köttproduktion. Och ullen, den används till mindre grad. Fast även nu med ullen så ser det ut att bli ett uppsving. Så några bilder, och nu har jag tagit bara en bild på mörka finnfår. De vita är ju de mest vanliga. Och de som är så mera utrotningshotade är de här mörka tonerna. Det finns helt bruna finnfår. Och sen så finns det olika grå nyanser. De kan grånar, de kan födas svarta och så blir de till olika grå nyanser. Och svarta får som har blivit med åldern äldre gråa, de bleks ofta på sommaren till bruna. Och det kommer se ett sånt får här till vänster. Att den här underrullar är grålig och utanpå ser ni att det ser lite brunt ut. Och det här, om man ska öppna den här pälsen så är den helt säkert svart, riktigt svart färg i, som bottenfärg. Och det här, de har fått en egen organisation grundad 2004, men nu vill jag påminna er här om att i Finland har vi haft mycket lite importerade fårraser och det har mest varit finnfår. Så att egentligen den här Finlands fårförening, det har ju varit folk som mest har hållit finnfår där traditionellt. Ända då upp till att vi gick med i EU var det här börjat importeras då mera andra fårraser och texel är ju väldigt utbrett nu i produktionsbesättningarna idag i Finland. Då kainogråfårena, det är alltså ett lantrasfår, en typ av lantrasfår vill jag påstå, det är godkänt som rasförening idag. Men det här fåret som föds svart och som ändrar färg ganska snabbt till att bli helt grått och har en lila tunga och ett mörkt huvud som det här fåret ser ut. Det finns, den typen av får finns i alla lantrasbesättningar runt om i Europa. Bland lantrasfåren alltså. Så det är faktiskt en typ av ett lantrasfår bara som finns där. Naturligtvis kan man ju plocka ut de vita skilt och de gråa skilt och de bruna skilt. Man kan göra med av finskt, bara det finska chokladbruna fåret kan man ju göra en egen ras om man vill. Så egentligen så är det här bara, det är en typ av lantrasfår. Vi har det här, den här typen med i estniska lantrasfåret. Det finns med bland de svenska allmogefårena. Sen har vi då Ålandsfårena och de har en egen organisation som är grundad 2004. Och här kan vi nu påminna oss om då att hur såg det ut för 100 år sedan. När vi började med fåraveln i Finland, då fanns det någonting man kallar ett östfinskt får och ett västfinskt får. Det östfinska fåret hade högre ben och födde flera lam. Och det västfinska fåret fick mindre lam, 1 till 2 lam, och har kortare ben. Och det här hänger ju helt ihop med vilka de här förhållandena har varit, var fåren har hållits. De här västfinska fåren var hållit längs med kusten, i kargare områdena på bergsklippor, medan det östfinska fåret var hållit i skogsområden med mycket rovdjur. Det var klart det att rovdjuren tog en större del av, eller tog mera kanske av deras ungar. Och så genom evolutionen hade de bara fött mera för att kompensera det bortfall som det har blivit från rovdjur. Och sedan i Västfinland så hade man gått mycket ut i skärgården och på klippor. Så där hade det varit bättre med lite kortare och stabilare ben. Idag har vi kvar nu den här typ utseende av det västfinska fåret på Åland blivit bevara. Och det passar bra att hålla sig med Åland för om man är finlandssvensk och bor i den finlandssvenska regionen längs med kusterna. Allt ända från Vasa och Gamla Karleby då ända ner till Åbo och Västra Nyland. Och i Östra Nyland med i skärgårdsområdena och bor man lite mer inlands så kanske ett fint får passa bättre. Att där får man då välja efter lite område och betesmarker vad man har och det här och sen naturligtvis då vad man vill göra med köttet och ullen, så därefter väljer man sin allmoge ras.
Här vill jag poängtera att man ska aldrig hålla får mindre än 3 får. Så du ska inte köpa 1 eller 2 får bara, utan minst 3. Och bättre är det om de är 5, för då blir det bättre sån här grupp och flocksamhörighet i gruppen. Vi tar oss en liten titt på ullen här nu då. Jag har till vänster har jag ett brunt finnforsull och till höger faktiskt är det ett ålandsfår. Som nu här är ganska kort och ganska krulligt. Men det finns många olika slags fiber bland Ålandsfårorna. Och de här är mjukare fiber med fina mikroner, passar bra till textiler som är nära på huden. Men sen finns det både bland finnfårorna, fast det är mera sällsynt, och speciellt då bland Ålandsfårorna, mycket sådana här gammaldags fiber som har varm fin täckull eller bottenull, och så den här täckullen utanpå lång och mera grov. Och det här är ju de gamla ryafibrerna bland annat. Och man gjorde ryor som täcken för att de här skinnena, de kunde man bereda och sälja och få pengar för. Man kunde nog sälja och få pengar med för att göra ryatecken, men skinnena var det liksom mera efterfrågan på. Det var liksom cashprodukt där som man fick av skinnena. Och då gjorde man till sig själv istället sådana här ryatecken som man använde som tecken. Och de här fibrerna, de använde man med till att göra arbetskläder, arbetsvantar, till att ha på vintern, karlarna hade i skogen, hållbara vantar att arbeta i skogsarbeten och utomhus med. Och efter de här fibrerna är väldigt, väldigt svåra att handskas med idag och handskas med industriellt, för att de mekaniska industrispinnarna, de spinner i för hård takt och de bryter av den här fibern, som gör att det blir stickigt och man kan inte göra någonting sånt av de här fibrerna då mera, att man ska kunna ha det tätt på sin kropp. Det vill säga att de här är ägna nästan enbart då för att spinna för hand och göra olika nya produkter av. Och det är otroligt svårt att hitta den här nya moderna produkten som skulle passa till de här gamla ulltyperna. Plus att det blir ju dyrt det med, när man inte kan spinna det då före det är ett spinneri och får det spunnit därför att det brister av. Små föreningar gör det här största bevarningsarbetet av det nordiska kortsvansfåret idag. Och de har ingen takorganisation i de här alla länderna som skulle samla upp dem. Det har lite varit försök till uppsamling på handarbetssidan. De passar alltså bra deras ull till handarbete för eget hushållsbehov och inom turistnäringen som terapidjur och i skötsel av kulturlandskap. Och de används ju, finnfåret används ju som produktionsdjur med att det är ju många fårägare som använder sig av rena finnfårsbesättningar med. Men mera pengar får du av köttet och mera kött får du ut av det om du gör korsningar med texten, men det är ju inte det som vi eftersträvar här när vi håller på med bevaringsarbete av våra lantraser. Som sagt, en utmaning att hitta de här nya moderna produkterna som skulle passa till de här gamla ulltyperna. Och därför är de här gamla ulltyperna kanske de liksom mest utrotningshotade djuren. För att om du har mycket sådana med finulliga får och så har du ett sånt här eller några sådana här med gamla ulltyper, och så för du alltid ett spinneri så får du tillbaka och det är allt bara sockgarn. Alltså det blir sådana här grova fiber med i det. Så du måste vara bra på att sortera så att du känner dina ullfiber och att du sorterar skilt och de här som har de här grovare ulltyperna om du har sådana. Och det finns faktiskt från för det här finnfår med de här gamla ulltyperna. Det är inte så att alla finnfår är väldigt mjukulliga. Man måste bara söka efter dem så hittar man dem nog, fast det finns mindre av dem. De flesta finnfåren har ju avlade till väldigt mjuka det här ulltyper. Och det här köttet som växer långsamt på djuren, speciellt då om du har dem gående i skärgården, så växer det kanske ännu mer långsammare för att där finns då
de är så anpassade till de här förhållandena. Och då måste man få ett mervärde någonstans ifrån. Och det här genetiska bevarande av djurna kan vara ett sätt. Vi har ett problem i Europa, det är att ull är ingen lantbruksprodukt och det här är kohandlar man har hållit på med och det är Australien och Nya Zeeland som säljer det och så och EU gått med på då att det här är inte är en lantbruksprodukt. Och det gör det lite taskigt för det här ulle, men det ser ut som om ulle skulle få ett uppsving nu i Finland. Det är på flera håll där flera initiativ. Bland annat så finns det en firma som bara gör mössor nu av då finns det ull. Och vi behöver mera sådana här små fabriker som gör då fabriksframställt som gör att priset blir lite billigare än om det skulle vara bara handarbete. På handarbete tjänar vi inte de här pengarna för att upprätthålla de här större mängder av våra almugaraser. Men till egen hushållsbruk är de ju perfekta. Sen kan man binda djuren till ett geografiskt område, det har Shetland gjort. Och här finns exempel vad ni går in och läsa på hur man får kalla det här Shetlands ull endast sådan ull av får som kommer från Shetland. Så i princip om man vill så kan man binda ett visst fårras då till ett visst område. Och till exempel om man ville det så kunde man kanske arbeta på det på Åland och då skulle man kunna få kalla Ålands får. Och Ålandsfors ull bara det som kommer från Åland och inte från sådana Ålandsfors som uppförs på fastlandet i Finland. Men jag är lite tveksam om här att vem det är egentligen som drar nytta av den där situationen. Att vi behöver faktiskt de här fastlandsbesättningarna med för det finns kanske inte tillräckligt mycket besättningar för att upprätthålla hela det här Ålandsfåret på Åland. Eller så behöver vi, ja, och sen är det ju hela Åbolands skärgård med som inte hör in under Åland var det här samma fåre skulle passa väldigt bra med att hålla. Men det finns ju mycket lite fårbesättningar kvar i Åboländska skärgården jämfört med vad det har varit en gång. Så det här kort om fåre. Väldigt får gå med i fårgrupper. Det finns både fårföreningen och Finlands finnfårets egna grupp. Och det här... Och sen har Ålens fåre också egen det här Facebookgrupp. Gå med här och kolla. Och så kan ni bestämma er för vilka får ni vill hålla. Och vad som passar bäst just för era betesmarker.